skolan har vi framför oss. Nu är det faktiskt så att det är inte mindre än klass 4 som har samlingarna den här veckan. Och det är Ali Akbar som ska börja idag. Varsågod Ali. Tack. Hej allihopa, god morgon. Idag ska jag berätta lite om mitt liv. Hoppas att det var intressant för er. Jag heter Ali Akbar, jag kom från Afghanistan, men jag växte upp i Iran. Så att ja, här är mina bilder, dåtid och nutid. Ja, min familj. Jag har tre bröder och tre systrar, mamma och pappa. Och jag förlorade min pappa 2013, men jag har andra dem kvar. Och fotboll. Fotboll är ju en del av mitt liv. Och det var roligt när jag började kolla på fotboll. Det var mina kompisar som bjöd mig på en fest. Då jag visste inte vad var det för fest. Ja, det var El Clasico. Det var två grupper som en av dem sitter i höger och en av dem sitter i vänster. Och jag började matchen, jag var mitt emellan. Jag visste inte vilken lag ska jag höja på. Så jag var mitt emellan. Och det var 30 minuter som vi kollade och Ronaldo har gjort en fin mål. Och de andra var jätteledsna och de andra, alltså, några av dem var jätteglada som hejade på Real Madrid. Då jag valde mig, okej, jag ska vara med dem. Så jag valde att vara med dem. Ja, efter det började jag kolla på fotboll och min bästa laget var det Real Madrid och Ronaldo. Och det är därför jag valde Ronaldo, för att den matchen har Real Madrid vunnit. Det är därför. Och mina drömmar. Innan jag flyttade till Sverige, jag hade verkligen inte dröm, några drömmar, för att jag önskade bara att ha det bra, min familj och jag. Och när jag kom till Sverige så hände mycket. Och allt var för första gången. Till exempel när jag kom till Sverige, när tåget stannade i Malmö, så jag såg massa folk med många olika språk med tavla välkommen. Det var det första gången som jag kände mig att jag är viktig. Och när jag flyttade till boendet, allt var för första gången. För första gången jag gick till skolan. För första gången var det mina åsikter viktiga för de andra. För första gången jag kände mig att jag är samma värde, samma människor. Eller vi har inte skillnad mellan människor. Och ja, ibland vi hade möte i boendet och de frågade mig, Ali, till exempel, vi ska göra detta. Vad tycker du? Då jag tänkte mig, är det viktigt? Ja, de sa, det är mycket viktigt. Alla åsikter för alla människor är viktiga här. Så att, ja. Nu är jag nöjd med Sverige. Och då jag började att tänka, drömma. Nu är jag faktiskt, jag dröm på framtiden att mest jag blir en bra människa. För de andra, för mig själv och för min familj. Och till slut hoppas jag kunna hjälpa min familj i framtiden. Och ja, Ronaldo, tackar för att ni lyssnade på mig och har önskat en video. Gud, kom till oss alla. Hjälp oss, välsigna oss, låt ditt ansikte lysa över oss och ge oss fred på jorden och frid i våra hjärtan. Amen. Jag glömde att tacka Maj för att hon hjälpte mycket med presentationen. Tack. Tack så mycket. Har vi några meddelanden? Luciano Rick och Christian är också hemma, men Ali, ta
har Lucians mattelektion och Hossein tar Christians mattelektion. Så alla lektioner är till.